Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jim Bomil och välkomna till Subnautica. Tänkte vi skulle prova det här spelet lite. Det har varit lite förfrågningar på det här till och från på kanalen om jag kan spela det här. Och jag känner mig nu att jag är redo för att testa det här spelet. Jag kommer en ny stor uppdatering tydligen också då. Vad är Subnautica för någonting? Det är ett Alexa-spel som finns på Steam. Nu när jag köpte det så kostade det ungefär runt 20 euro är det va? På Steam. Och Subnautica handlar om att man kraschar på en planet, en alien-liknande planet. Och att man börjar i en podd och att man ska överleva därifrån. Och detta är ett survival-spel. Så det har med att man ska överleva elementen och crafta olika saker för att överleva. Men vi tar New Game. Och vi har tre olika saker här. Vi har Freedom, Survival och Hardcore. Och Hardcore tror jag inte vi ska börja med utan vi tar Survival. Kommer en jätterolig loading screen här som alla tycker är alltid sådär jätteroligt att titta på. Ah, det tog inte så lång tid. In the late 22nd century, humanity is beginning to colonize space. Before colony ships arrive, habitation vessels are appointed terraforming missions. The Aurora was one such vessel. During its descent, the Aurora was struck by a mysterious energy pulse, resulting in catastrophic hull failure. A single life pod jettisoned prior to impact. You were in that life pod. Då ska vi se, det var en liten katsen där tydligen i början då. Har vi börjat här, då är vi i vår lilla podd här nu då. Och kan vi börja med att säga det, har Jumbomil spelat Subnautica innan? Nej. Vet Jumbomil vad Subnautica är? Svar ja. Faktiskt varit inne lite innan på och spela det här spelet, men jag har väntat lite har gjort. Och vi börjar då i vår lilla podd som sagt och vi har lite olika saker här. Här har vi ett skåp med medicin tänkte jag säga, men det är tomt. Här har vi en liten kista, eller storage, med lite saker som vi redan har nu från början, ser jag. Vi har batteri, vi har computer chip och vi har litium. Sen har vi en journal här med saker som vi kan göra också, men då måste vi göra en sak som heter bilder, tror jag. Och sen har vi en fabricator där vi kan behandla olika resurser tror jag som vi samlar på botten och även mat och vatten kan vi fixa här. Och även göra lite tillbehör till vår gubbe som ja, större lufttank, fenor, vet du det? Simfötter, annan direkt och på oss, first aid kit och sen kan vi även göra lite verktyg och lite maskindelar. Men ska upp och titta hur det ser ut här på vår lilla podd. Där har vi vårt skepp då som vi tydligen ska ha kraschat i, tror jag. Och här har vi vår lilla podd. Och i det här havet då så ska vi hitta saker för att överleva. Och det vill bara hoppa i och där ser jag direkt någonting. Där har vi någonting som heter så mycket som scrap metal. Och det var ännu mer. Och det är faktiskt saker som vi kommer behöva sen. Kanske inte nu direkt. Ska se här. Det här är ett spel faktiskt som jag tycker själv är väldigt snyggt. Där står någonting. Break limestone. Och där har vi en sak som är inte jätterolig har jag sett. Innan. Ska vi se. Det är väldigt mycket fina fiskar och sånt i spelet också. Väldigt fin natur. Scanning the Aurora. Zero life signs detected. Lethal radiation levels detected. The main drive core
has malfunctioned. The primary dark matter containment field has dropped to 36% amplitude. Continuing to monitor. Så det här har nog pratat färdigt. Här har vi något som heter limestone som vi kan samla koppar och titanium i, tror jag. Jag tror även att det går att hitta silver och guld. Nu säger hon att vårt syre bör ta slut. Och om vi tittar på mätarna till vänster där, så har vi syre längst upp, liv, mat och vatten. Det är ju nästan som vilket annat early access-spel som helst. Men jag såg en sak här på botten. Där. Såna här saker finns att hitta också, som heter Sea Moth Fragment, som man kan få lite olika saker i, om jag har fattat det rätt. Ska se här, har vi inte mer limestone någonstans? Det känns som att det är nog där man får jaga lite här i början. Emergency. Där har vi. 10 seconds of oxygen remaining. Ja, börjar syre ta slut igen. Man har inte sådär jättemycket syre till att börja med. Jag tror att det är 45 sekunder man har. Jag tror att varje sån där plupp är sekunder. Nu ska se om vi inte kan skaffa mat där också. Om vi inte kan. Jag tror det är bara att ta tag i en fisk faktiskt. Och ni var snabba! Sådär! Vad rolig den fisken ser ut förresten. Med stort öga. Nu ska vi se. Hur tillagar vi dig då? Om vi lägger det här i, vad har vi då? Mat och bestick. Vatten. Kokt fisk. Ja, då kokar vi den. En peppe tydligen. Sådär. Fick vi upp dig här nu? Där! Då bara klicka på den så åt vi också. Det var smidigt. Där har vi lite mer scrap metal. Jag tror vi kan ta en sån här också förresten. Visa, en sån här har man när man ska samla vatten bland annat. Det vet jag, då går man in på den survival och sen på water så får man filtered water, man får en airsäck. Vi ska se här, för man kan göra något annat här som man behöver en airsäck till. Är det på tools då? Silikon behöver vi också. Tar vi och gör vatten utav den. Måste hitta lite kristall tror jag. Men vi kan även ta och bryta upp det här scrap metal vi har fått, så vi får lite titanium. Vi har hittat rätt många sådana faktiskt. Tror jag mitt inventory börjar bli fullt faktiskt. Ta och lägg ifrån oss lite här. Och i det där kassaskåpet vi hittade så hittar vi, det är det tror jag, Simon Fragment. En del utav en Simon Submarine. Ja, någonting. Jag kan inte använda den nu i alla fall tror jag. Och vi även hittar kopparår, det hittade vi i den där limestonen. Ja, vi är mer så nära. Salt deposit, det tar vi upp. Har vi någon limestone här? Jag är ju så dålig på att orientera mig också, så jag vet inte var vatten de här grottorna innan. Det har vi kristall i alla fall. Det är någonting vi kommer behöva mycket av. Nej, nej, nej! Det där lät inte bra. Limestone. Oh, där fick vi titan utav. Den förra som vi tog fick vi koppar utav. Oops, luft. Vart gick jag ut? Där går ut. Luft. Börjar du inte dö då i alla fall? Jag antar man gör det om man tar syret och slutar fort. Vi kan ta med en fisk också tänkte jag säga. Fundera på, går det ta de här? Caution. Readings from the aurora suggest erratic fluctuations in the primary dark matter containment field.
A breach of the main drive chamber may cause a cascading quantum flux detonation. Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Ska se om vi kan göra lite mer mat. Sen tror jag vi kan göra lite saker utav den här kristallen som vi hade med upp också. Hittade ju på sådana, vi hittade bara två tyvärr. Tänkte skulle se om vi kunde göra en kniv. Till den behöver vi titanium och silikon. Och för att göra silikon behöver vi två quartz, och det är precis det vi har. Går vi in på personal och tools och kniv. Och då läggs den på slott nummer 1. Och då börjar bli natt här också. Det är rätt bra med det natt faktiskt. För då syns de här kristallerna lite bättre tror jag. Och det kommer vi behöva mängder utav som sagt. Där har vi en till kristall. Den hade gömt sig rätt så väl. Fick tog jag den? Jag vet inte, man kan gräva sand också, men jag vet inte vad man har för nytta utav det. Man kanske kan hitta saker under. Och uppta lite syre. Det är min tickkristall. Men som sagt, limestone. Är någonting vi... behov utav. Det har vi lite scrap metal. Och är det där vi även har här? Någon limestone här inne? Nej. Ser ingen i alla fall. Kom igen då, limestone! Tror inte jag ska ge mig in i sådana här grottor förresten nu när jag inte har någon syre än. Kom igen då, hinna upp! Sådär ja. 10 seconds of oxygen remaining. Där har vi lite kristaller och där borta också tror vi tar dem här. Är det scrap metal förresten? Då tar vi det. Vad var det? Där borta har vi ännu mer kristall och lite metall. Där har vi vår podd. Det är bra att den blinkar sådär så att man inte ger sig iväg allt för läge utan att hitta. Och här är mycket kristall på ett helt bälte. Jag tror vi tar dem så får det nog räcka med kristall för tillfället. Var det en till? Sen var det ingen mer, va? Nej. Är det en limestone? Nej, det var det inte. Var har vi vår podd någonstans? Där har vi den. Vi ser, kan vi få med oss någon fisk när vi går in i den? Jag tror faktiskt inte det är något speciellt med de här fisksorterna, jag vet inte riktigt så sagt. Men har ni några tips och tricks i det här spelet? För jag vet att det finns folk som har spelat det här innan utav er prenumeranter. Så får ni gärna skriva det. Sådana saker som ni tror kan hjälpa mig. Men som sagt, jag är helt nybörjare på detta spel. Så alla tips och tricks godtas gärna. Kan jag ta dricka den där nu? Nu ska vi se. Vad kan vi göra utav det här vi har med oss upp nu? Vi kan göra glas och silikon. Och vi gör lite silikon tror jag. Jag tror vi kan göra simfötter nu också. Jag tyckte det såg ut förut som att vi behövde två silikonbitar till det. Jag tror vi gör en glas också. Sådär, och så tittar vi här på Equipment. Warning, readings from the Aurora,
exhibit characteristics consistent with total degradation of the dark matter containment field. Spikes in quantum fluctuations suggest an uncontrolled cascade detonation will occur, with a probability of 83.5%. Så det här gjorde jag på simfötter där, så att vi kan även göra en airtank nu. Med glas och titanium. Vart var inne? Där, equip! Där! Sådär! Så tittar vi här nu i vårt inventory, så har vi en airtank där som gör att vi kan vara under 30 sekunder längre under vattnet. Så vi kan vara under 75 sekunder nu istället för 45. Och sen gjorde jag på simfötter. Och det ska göra att det går lite fortare under vattnet. Vi hade lite scrap metal här som vi kan ta och göra till titanium också. Sen ska vi se tools och bilder vore ju bra om vi kunde göra faktiskt. Har vi batteri? Har vi. Och vi har computer chip också. Kan lägga ifrån oss alla titanium. Vad är det? Salt, ja. Hittade vi. Så då är det fullt storage. Silikonen kan vi ta på oss. Och koppan. Vadå attas att vi inte kan hitta lite mer... limestone. Vad är det här för någonting? Jag tror man det måste... Undrar om man kan samla luft här. Och det kunde man. Jag fick mer luft. Är det här limestone? Nej, det ser ut som det bara är texturen. Wow, vad är det här för någonting? Wow! De lät lite i alla fall. Det är mycket scrap metal. Men som sagt, limestone var ju bra. Limestone. Och du är koppar. Där är lite... Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Fula, tror jag. Om ni hörde det nu så varnar hon tydligen. Vad du? Titan. Om ni hörde det nu också så varnade hon innan... Nu när det var 30 sekunder kvar ut i luften istället för 10 som hon var innan. När man inte hade den här airtanken. Remaining show severe instability in the primary drive core. The central dark matter reactor. Och hoppar ni på vattnet? In T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Faktiskt lite dålig koll på vad det där var för någonting, men vi förlorade ju inte något liv direkt. Men vi ska göra en sak här nu, så tänkte jag att vi skulle ta och runda av avsnittet snart. Vi ska gå in på personal och tools. Nu ska vi göra en bild där. Finns det ingenting här som heter beacon också? Varför men det skulle... Ska det inte finnas någonting som heter beacon? Tydligen inte. Jag hade för mig det att jag har sett det.
Där har vi det. Kopparvajer. Har vi kopparvajer någonstans? Nej, inte där. Det här elektronik. Där har vi kopparvajer. Och en sån ska vi göra också. Jo, det är sådana här bilder. Och med den här bilden så kan man börja skapa en undervattenbas. Kan man göra så. Högerklickar man på den så får man fram olika material här. Eller olika plattformar som man kan bygga med. Och till de flesta av de här sakerna så går det åt väldigt mycket, eller inte väldigt mycket, men det går titanium och silikon. Men det här är bara moduler och sen får man välja vad man vill ha för grejer i de här modulerna, tror jag. Jag tror det. Men jag tror att detta är någonting som vi börjar leka med i nästa avsnitt helt enkelt. Att vi gör. Så jag säger så som vanligt. Men först och främst förresten så skriv gärna en kommentar och tryck gärna på gilla-knappen ifall ni tycker att den här serien kanske Jumbo-min ska fortsätta med. Jag kommer i alla fall göra åtminstone 3-4 avsnitt tror jag kommer göra till att börja med nu i alla fall. Så får vi se vad detta slutar någonstans. Men som sagt, har ni tips också, släng gärna en kommentar i fältet där nedanför. Och så avslutar jag som vanligt med att säga gilla, kommentera och prenumerera om ni vill se mer utav mig, Jumbo-min. Så vill jag tacka alla som har tittat på detta avsnitt och så hoppas jag att vi syns igen en annan gång. I en annan video. Hej då.